Jag heter Patrik Härnvall och är forskare vid Institutionen för data och systemvetenskap vid Stockholms universitet. Mitt forskningsområde hamnar i det här spänningsfältet mellan pedagogik det jag disputerat, och Institutionen för data och systemvetenskap det jag är nu. Det handlar om mötet mellan barns villkor för lärande och digitala medier. Den forskning jag primärt håller på med nu i det här sammanhanget rör det projekt som drivs av RISE, IoT Hub Skola Projektet. Det som jag drivs av i min forskning och har drivits av hela tiden i min forskning är att komma nära barn och barns perspektiv. Eh, vilket gör att jag har dels jobbat med att hitta teorier som gör att vi kan förstå den situation som barnet är i. Inom genusvetenskap så finns teorier för att peka på kvinnans marginaliserade position och så vidare. Det finns massa den typen av teorier. Motsvarande teorier är väldigt sparsamt när det gäller barn och, barn, barn och unga. Samtidigt är barn och unga mindreåriga, de i en underordnad position. Och är barnet dessutom elev så är det underordnat ett maktsystem som är skolan. Och där tycker jag då att det är viktigt att som ett komplement till annan typ av forskning hitta sätt att lyfta fram barns perspektiv, barnets röster i det här. Jag tror att det många gånger handlade om att hitta sätt att relevansgöra forskningen för skolan. En del är en forskning som är på en övergripande nivå, systemnivå mer eller mindre, som lyfter stora frågor. Sen en annan typ av forskning går mer in på att hitta vad är det för process som sker i klassrummet, som sker vid den här lektionen, som är mycket svårare att generalisera. Men det finns också en forskning som handlar om att hitta det som lärare, skolledare, föräldrar eller eleverna själva tycker är viktiga frågor. För elever på högstadiet så hade vi en kurs i forskningsmetod för att de själva skulle kunna studera frågor som de själva tyckte var intressanta. Vi demokratiserade forskningen, vi demokratiserade deras sätt att komma till tals, men det var deras frågor. Så vad vi, forskningen erbjöd eleverna en möjlighet att ta del i ett forskningssammanhang som aktörer. Det var jätterelevant för den skolan. De har stärkts som individer i sin värld, i sitt liv, men det går inte att överföra på ett annat sätt. Så det är ett annat sätt att tänka kring forskning tror jag.